Hej, jag heter Bernt Hermele och är författare. Jag tänkte den här gången ägna mig åt en man som heter David Boder, en av de verkliga pionjärerna när det gäller att dokumentera förintelsens berättelser. Boder, han var född 1886 i Lepaja, Lettland, och han dog 1961 i Los Angeles, USA. Han pratade jiddisch och tyska hemma, det hade han lärt sig, och ryska lärde han sig i skolan. De flydde undan den ryska revolutionen till Mexiko. Där lärde han sig spanska och sen flyttade han till USA 1925. Och där lärde han sitt femte språk, engelska. Totalt så talade Boder 7 språk och det kommer visa sig vara en viktig faktor för honom i fortsättningen. Boder var professor i psykologi vid Illinois Institute of Technology. Och där hade av en ren tillfällighet en kollega konstruerat världens första trådbandspelare. Det är alltså stadiet innan det som kom sen, bandspelarna. Och Boder, han var den första så vitt man vet att spela in de överlevandes berättelser. Man fick höra deras röster, det hade ingen annan tidigare kunnat göra. Eller gjort i alla fall. Syftet det var att dokumentera vittnesmålen men också att studera krigets psykologiska effekter på människor som hade utsatts för den här typen av övergrepp. Och för att kunna genomföra det här så sökte Boder finansiering från såväl statliga myndigheter som judiska organisationer. Men alla nobba. Efter ett år av tiggande så hittade han till slut ett par finansiärer, bland annat hans dotter och ett par kollegor. Dessutom så belånade han sin egen livförsäkring och med de pengarna i fickan så begav han sig till Europa på egen hand 1946. Ingen annan var intresserad av Boders projekt för den här tiden. Han jobbade på egen hand, han behövde ingen översättare och han skötte den komplicerade inspelningsutrustningen själv. I början så satte sig David Boder bakom intervjupersonernas huvuden, så att säga, bakom dem. Och det var för att han tänkte att han inte skulle påverka personerna. De skulle inte se honom, han skulle inte se dem. Och han använde sig också av ett frågebatteri till intervjuerna, precis som Gunnel Tegen i förra avsnittet. Men efter ett tag så fick de börja berätta allt friare. Och Boder flyttade fram och satte sig mitt emot personen. Och med tanke på att han kunde 7 språk så var han väl skickad för den här uppgiften. Dessutom så var det ju väldigt många som pratade jiddisch och det kunde han hemifrån. Men om han hade språkkunskaper i överflöd så var han kanske inte riktigt lika empatisk som och lyssnande som intervjuare. Det var mer läxförhör än samtal ibland. Totalt så spelade han in 120 personer i cirka 100 timmar. Och anledningen till att det blev just så många var att sen tog de här inspelningsrullarna slut. Så då var han färdig med sitt jobb. Och trots hans språkkunskaper så fanns det ju ändå kvar samma problem som för alla andra. Det fanns ingen begreppsapparat, det fanns inga ord. Det fanns inget upptrampade spår för vad han skulle dokumentera. Begreppet förintelsen kom som bekant långt senare. Och ibland när de berättade saker som vi idag tycker är självklara, till exempel om Auschwitz-läkaren Josef Mengele. Han som kallade för dödsängeln, så felstavade Boder hans namn från Mengele och skrev Wengele istället med ett frågetecken efteråt. Och namn som Birkenau och Auschwitz, de sa inte honom någonting. Efter 2 månaders intervjuande så började projektet väga allt tyngre på Boders axlar. Vetenskapsmannen hade allt svårare att värja sig för de här hemska berättelserna som han hade lyssnat till. Han blev allt mer otålig, allt mer irriterad men också allt mer skakad och allt mer gråtfärdig. Under den sista intervjun i Tyskland innan han ska resa hem
så rasar till slut vetenskapsmannens visir. Och människan Boder träder fram. Han intervjuar en kvinna som heter Anna Kovitska. Och det sker på jiddisch. Hon berättar att större delen av hennes familj har mördats. Och att hon tvingades lämna ifrån sig sin nyfödda dotter på gatan i snön. Och det var minus 25 grader. En kristen kvinna hade plockat upp fostret och förde det till ett barnhem. Och det var sista gången Kovitska såg sitt barn. Mitt i det här extremt känslosamma samtalet så klipper Boder av med att hans bil väntar. Att han måste resa hem. Han försöker gömma sig bakom vetenskapsmannens objektiva mask. Men han klarar bara några meningar i taget innan hans röst börjar krackelera. Han försöker återfå balansen. Han vacklar. Han börjar tacka sina samarbetspartners. Han glömmer en del namn och förklarar det med att kvinnans berättelse upprört honom. Och avslutar med en oväntad fråga till sig själv och kanske till Gud. Han säger, who is going to judge my work? Vem ska döma mitt arbete? Boder återvände till USA i oktober 46 och började skriva ut intervjuerna och började jobba på ett bokmanus. Återigen så var intresset från omvärlden litet. 1949, 3 år senare, så kommer han ut med en bok, men bara med 8 utskrivna intervjuer har de drygt 100 har gjort, 120. Och titeln lyder I did not interview the dead. Jag intervjuade inte de döda, vilket ju syftade på att de som egentligen kunde berätta om förintelsen, särskilt den yttersta förintelsen i gaskamrarna och i ugnarna, de var ju mördade, de var döda, de kunde inte berätta det. Boken sålde dåligt och i 7 år jobbade han med att fortsätta skriva ut sina intervjuer. Så länge som han hade finansiering från The National Institute of Mental Health. Han publicerade på egen hand 16 volymer med utskrifter från 70 samtal. Och han såg till att distribuera dem för egen hand till olika universitet. Men 56 då tog pengarna slut. Boder var 70 år, trött, besviken, för att ingen brydde sig om hans livsverk, hans historiska insats. Han pensionerade sig och flyttade tillsammans med sin fru till Los Angeles. Där fick han ett rum på UCLA, men ingen lön. Han dog 1961, 75 år gammal, mer eller mindre bortglömd. Men på 90-talet så återupptäcktes Boders skatt. Och Illinois Institute of Technology i Chicago digitaliserade alla de här intervjuerna och gav dem en egen hemsida. Så att idag kan man lyssna på alla samtalen. Och sedan dess har Boders arbete väckt allt större intresse och allt större respekt. Jag tänkte att jag skulle avsluta idag med att läsa en bit från Överlevarna. Och jag har valt Hanna Dahlgrens berättelse, gör bara ett litet kort, en liten kort bit läser jag här. Och den går så här. Mamma hade tagit sig till lodge till sina föräldrar, där rådde det svält, men på landet kunde man byta till sig livsmedel mot andra varor. Vi smugglade maten till lodge. En dag blev det razzia i vårt hem. 2 SS-soldater slog pappa och jag slog dem. Jag hängde mig fast på den enes uniform. Så där får du inte göra med min pappa. För då kommer du inte hem från kriget. Du har också barn, skrek jag. SS-mannen blev alldeles vit och släppte mig. Det var visst väldigt känsligt. De hade kunnat slå ihjäl mig. Men på den tiden hade de ännu inte fått order om det. SS-soldaterna hittade ett par handskar som pappa hade tillverkat. Det var förbjudet för judar att syssla med skinn och päls. De tog med sig pappa till ett bevakat skjul. Han blev frisläppt efter ett par dagar tack vare att några personer tagit initiativ till en insamling av guldföremål för att lösa ut honom. Efter ungefär en vecka hörde vi rykten om att en tysk trupp var på väg till Kazanov. Pappa blev blek, det syntes på honom att han var rädd.
Min mamma som anslutit sig från Lodge sa att pappa skulle gå iväg till en kvinna som han hade hjälpt med några pälsar. Så knackade det på dörren hemma hos oss och där stod ett par tyska soldater samt några judiska pojkar som tjänstgjorde som ordningsgörare. De skulle svara för det praktiska. De kom in och frågade efter pappa. Han är inte hemma, sa mamma. Men du vet väl var han är? Ja, det är klart jag vet, svarade hon. Kom med då och visa. De sa att pappa bara behövde skriva på ett papper. Mamma följde med för att det skulle gå smidigt. Tyskarna var artiga, men det kändes inte bra. När de kom fram till kvinnans hus så sa de åt mamma att hon skulle gå upp och hämta pappa. Jag är strax tillbaka, jag kommer så fort jag kan, svarade pappa till kvinnan med pälsarna. De gick ner för trappan utan att prata med varandra. Tyskarna väntade på polisstationen en bit bort på byvägen. När pappa kom dit så tog han av sig hatten och hälsade artigt. Tyskarna ville att mamma skulle gå ut. Hon hade inte där att göra, men mamma gjorde motstånd. Jag går inte ut. Jag går inte utan min man. Då kastade de in henne i en cell och hon började skrika efter de judiska pojkarna, men de syntes inte till. De tog ut pappa till baksidan, ut till trädgården. Sen sa de till honom att börja gå. Titta inte bakåt, gå bara. Och så sköt de honom samtidigt i huvudet med två skott.